Kalla dig in i tåget. Ska du kalla dig här inne? Gå fram lite. Ja. Ja. Varför gick du den här vägen? Jag gick ut. Varför gick du ut? Du borde inte gå ut när du är inne, okej? När jag stod i dag, då kan jag se dig. Det beror på vad du är. Vilken menar du? Jag tar gärna båda. Tar du båda? Ja. Jag tar gärna båda. Båda kommer... Vi kommer få mobilproblem. Jag tror det. Dina gångspunkter, mina båda 42. Dina gångspunkter. Vill du spela det här spelet för mig? Titta, det där med en stor kaka. Pappa. Det där, pappa. Det där är en stor kaka. Ja, stor det. Låt mig bli. Låt mig bli. Låt mig bli.
jag tycker att jag inte har den där skitman jag ser. Kom nu. Jag gick en på ett med rätt.
Blom försökte få tala för sina geten. Den var utanför. Den där geten skulle vara jättearg. Säger du som en kung? Va? Som en kung? Ja, så säger jag gömmer mig så här i bakluckan. Så då kan jag åka i bakluckan. Jag kan ju säga att jag är en fin låtsäng i bakluckan. En grind. Ja. Och det var kända gömställe. Vi kan grilla där. Kanske vi kan göra det någon gång. Ja. Vi grilla där någon gång, du och jag. Då kan vi grilla in i ugnen. Då kan vi ta den där grillen. Då kan vi köra grilla. Men pappa. Varför har du en grill? En grill har vi ibland. Du har ju din grill. Nej, det är väl hans, eller? Nej, det är mamma. Det måste vara farfars grill. Ja, han grillar inte så här, eller? Hon brukar ju gå på en lekland då. Ja, just det. Och så här, var det? Ja, och jag fick också den så här godis. Fick jag godis när jag var lite? Jag vet inte. Man ska berätta så mycket godis kanske när man är lite. Ja, men hon vrider sig gärna om mig. Vad sa hon? Hon vrider om mig. Ja. Även dig. Åh, oh, kan man säga. Jag kommer inte ihåg att far nu var på sjukhuset och Jim var med. Mm. Det kommer jag ihåg. Saker är samma. Ja, säkert mer folk nu. Pappa, kan du stanna bara? Jag har något i ord. Ja, här under. Va? Här, gå då. Pappa, Gulli, jag tror inte man blir smäklad ibland. Kommer du verkligen ihåg det? Ja.
Men var du med? Ja, Maj var med. Hundar, fem stycken. Säkert det. Du kommer ihåg som du pratade om hundar. Två där. Och så tre stycken där. Fem hundar. Kommer du ihåg så här? Och så här, vi har fem djur. Och så här, tre hundar. Är du helt glad då? Jag vill verkligen tre hundar. Jag kan ju så här, hålla i två hundar samtidigt. Och på de kan gå framför eller bakom. Så, men med pappa. Aha. Och då får vi köra på en väldigt stor... Och då får vi köra en stor bur. Då kan vi köra lägga våra hundar i buren. Så vi åker bil. Hundbur? Ja. Så här, och då kan vi så här, lägga våra katter. Så här, en ganska stor. Då kan vi två fuglar. Pappa, så här, räcker det två katterburar? Jag tror det är en genväg. Vi testar. Pappa, räcker det vi har två burar? För 500? Nej, så här, två burar till våra katter. Och då får så här, två katter vara en bur. Det är en bur. Två och så, två? Va? Då får det vara två och två. Nej, men så här, då får det vara två hundar och en själv. Då får hundarna ska vara i samma bur. Anna, det var 500. Ja, men 300. Det är 304 katter har vi. Det är så. Det är Det var tur att du höll i det här. Ja. Det var bra att vi hållde viner. Pappa. Mm. Så vi och pappa. Vi har 300 och 4 katter. Så vi har 2 katter. Det är 2 på i en kappa och en är i en kappa själv. Och först är de bara bredvid mig. Då får de bara bredvid mig. Då får jag såhär, då får vi såhär, pappa. Ja. Då får vi såhär, vi ska rulla. Så vi ska såhär, vända fast. Och då åker de såhär, pappa. Då åker de såhär kapparna skapar runt. Och sitter fast. En kul. Jag tror det här måste vara en av de coolare badplatserna. Vad tror du? Ja, för jag tänkte köpa kaffe först bara. Kaffe en glass? Ja, vi ska köpa en glass också. En sandwich. De har. Ja, jag köper en kaffe här nu. Hej.